Jakko, so, det var slutet av oktober, någonting. Men alltså, jag landade på kvällen. Jag tror det typ 11 på kvällen, någonting. Så det var helt mörkt. Mörk, mörk, mörk. Men jag kommer inte, det var ganska kallt vinter då, tror jag. Massa snö som jag nästan aldrig haft i Japan. Så det var spännande. Från min gymnasium, jag var bara enda som åkte till utomland att plugga. Hur vågar du åka själv efter gymnasium? Alltså jag tänkte ingenting om kultur eller sånt. Det är bara, wow, det blir kul och det är annan värld. Det är någonting man får. Man bara nära, närmare till kompostar. Japan, det är inte original klassisk musikland. Så man måste känna som hur folk är här, vad är det kulturen här? Är det, till exempel sådana Bach, han skrev musik för kyrkan. Och det är helt annan natur också. Mozart, Beethoven, de har sett sådana natur, inte japansk natur. Skogen, vatten, det är helt annorlunda. Och det måste kännas som en pianist, känner jag. Beethoven älskar naturen passionerat. Jag är salig. Lycklig, varje träd talar genom mig. Rytm, skönhet, kraft, död, ordning, kaos, Den första harmoni. variationen är en långsam vars. För Ludwig van Rikt Beethoven ormenterar om sommaren med en var en husbygge blomstrande färgas av tid. en titrerad dynamik. Det är lika svårt med alla kompostar, men varför känner jag så svårt med det här? Beethoven. Är det för att det är så tung eller? Jag vet inte. Första ackord. Min lärare i Japan satt. Förstås den topptonen är jätteviktigt och att det är så mycket detail och det är Staffan som skrev No crescendo. Och han kämpar och kämpar, kämpar, men kanske det går inte så bra som han vill. Alltså, ja, jag försöker känna den smärta, kan man säga.
negativ bara någon objekt bara någon fyrkantig och sen kommer någon rund gröna. Jag tänker färgen när jag spelar. Det med orange. Thank you.
I den tredje variationen sker en tempoväxling med rasande snabba sextondelar, som omväxlande rusar fram i bas och diskant, ackompanjerande temat i staccato åttondelar. Min pappa hade massa Horowitz LP. Då hade Barenboim, Andras Schiff, Rubinstein. Vi lyssnade alltid utländska pianister. Jag övade och övade och övade. Helgen jag hade övat verkligen, kan man säga 10 timmar och sånt. Jag går inte ut, kanske jag går bara för toalett. Men annars jag äter inte, jag tar ingen paus. Koncentration.
Det man behöver utveckla det är såna känslor. Därför att kanske jag vill gå runt stan och sånt, att utveckla och känna mycket vad jag känner. Från kyrkan eller från stan, från natur, det kommer automatiskt. Klassisk musik finns inte i min blod, kan man säga. Hur jag kan få klassisk musik i min blod? Jag känner att jag har ingen grund på något sätt. Det ska vara Japan, tror jag, men ändå det är olika. Jag har lite olika tänk som de japaner har ibland. Thank you.
Har ni inte hört Marie Antoinettes älskare som var mördad i Gamla stan eller någonting? Hur de kunde överleva med det här jättekallt vinter i Sverige den tiden. Och när jag ser sådana snö på gatan. Och, alltså det, de hade ingen värme. Och... Är det 1500-talet eller? Ja, det finns inte. Det finns några byggnader som... är från 1500-talet. Men det finns inte så gammal område eller stan som är så gammalt som Gamla stan. Den första åtta takter, vad ska man göra? Ska vara en fras eller hur ska jag frasera det med och vilken klang jag vill ha och ska inte låta som det är jättesvårt och det är så tung och kämpigt och inte så. Det är viktigt att tänka mycket, analysera mycket, men jag vet inte, det är så svårt. Jag är också komplicerad, så kanske jag tänker för komplicerat då, ibland. När jag kom hit, jag var 19, 20. Då jag var tillsammans med en kille. Japanska kille. I Japan så vi hade långt förhållande. Vi var unga då. Och vi pratade en gång att om vi gifter, vad ska vi göra? Sa han. Och sen han sa att om vi gifter sig, jag vill att du stannar hemma. Och när jag kom hem från jobbet, du är hemma och säger och välkommen hem. Och du lagar mat. Och det finns bad som är redo redan. Okej. Okay. Nej, tack. Jag förstås, det funkade inte. Jag gör som jag vill. Alltså, jag kan leva med musiken som jag vill. Jag kan inte bara sitta hemma och... Nej, jag måste... Jag vill spela musik.
Jag hade en trädgård, så jag lekte mycket på trädgård med mina kompisar. Jag kommer ihåg, jag hade flygare hemma. Ingen var arg på den, så alla lyssnade när jag övade. Jag övade med öppet dörr, fönstret. Och sen när alla kommer, åh vad duktig du är. Så var det, så det var jättemysigt att öva där. Det är vårt lägenhet, och även jag kan se det granne ovan, vad heter vår lägenhet. Så vi kunde prata alltid. Det är så nära. Pappa älskade att fota mig jättemycket. Så hela tiden. Han fotade, eller han filmade jättemycket. För att jag hade en video som, det första gången jag har varit på pianoaffären. Och sen jag bara spelade för flera timmar. Så pappa tänkte, oj nej, måste jag köpa det här pianot? Men han älskade klassisk musik, så han lyssnade hela tiden på bil, på hemma, och vi gick konsert. Och det han ville att jag blev pianist. Så jag spelar för honom ibland. Jag tänker, ja, så det är fortfarande han är här. Här i Tomioka är faktiskt som att gå i en spökstad. Det är hus, bilar som är helt förstörda som ligger kvar. Det ser ut som att ingen har varit här och försökt rensa upp, vilket naturligtvis har skett. De värsta bråten är borta, men många hus är som urblåsta. Bilar ligger fortfarande omkullvälta. Glasrutor är borta. Splitter överallt. Och inte en människa på gatan. Ingen bor här. Det här var alltså en stad som först drabbades av jordbävningen, sen av tsunamin och sedan området kring här som påverkades enormt mycket av Fukushima-katastrofen. Jag visste ingenting, och sen plötsligt jag fick massa Facebook message från kompisar. Men hur går det? Är det allting okej? Okay? Jag hörde att det är jordbävning i Japan. Är det okej okay med din familj och sånt? Och jag visste ingenting. Och sen jag kollade bara på nätet. Jag kände ändå, jag kom inte från det området. Jag kände att jag bor i Sverige. Men jag hör allting, jag kan se allting på TV, jag kan läsa allting på nätet om Japan, det så går med jordbävning. Och om jag var i Japan kanske jag kan kämpa bara att bli, bara kämpa eller bara, ja. Men just att jag bor i Sverige, och det är någonting som jag kan inte göra någonting. Jag bara sitter här och bara läser på nätet, kollar på TV om jordbävning, om Japan. Jag visste inte själv att jag hade sån stor känsla till Japan då. Men när jag såg den jordbävning, plötsligt, nej, jag är också japanska. Jag måste göra någonting för Japan. Jag kan inte bara sitta här. Vad ska jag göra? Jag vill inte bara läsa. Jag vill inte bara kolla vad händer i Japan. Jag vill bara med. Det var jätteont. Jag kan inte göra. Jag bara sitter här. Och ja, det var jättejobbigt på något sätt. För att jag såg också många som kämpar i Japan. Jag vill kämpa också.
Då, det är bara musik jag kunde göra. Jag pratade med mina kompisar, japaner. Men varför ska vi inte göra en nyårskonsert? Tänkte vi. Jag spelade en japansk stycke. Jag spelade den i en nyårskonsert. Men då fick jag någonting i hjärtat, i min hjärta. Och tänkte, men det här det är japansk musik, det här är min landmusik. Men varför har jag inte spelat? Nick Jagger. Det är Nick betyder kött, Jagger betyder potatis. Så det är kött med potatis och lite olika grönsaker. När jag övar, jag har alltid problem för att kanske jag har respekt för mycket till Beethovens sonater och jag känner att jag kommer inte den
nivå jag vill spela. Det är ensam. Man får ingen hjälp från någon annan. Man måste kämpa själv. Men det är Beethoven, det är jättejobbigt, känner jag ibland. Jag kan inte spela. Jag kan inte sitta framför piano. Men det är så svårt när jag kantar vid det med på i piano och med akkord och den gör fras och det är bara för de fyra takterna kan man jobba hela dagen, tror jag. Och man blir trött själv. Trött på själv. Som, åh, det funkar inte. Det ska inte låta som det är jättesvårt och det är så tung och kämpigt och inte så, men jätteglad. Så. Jag spelade det här masterclass en gång. Det var jag en ledare som Beethoven-expert. Och jag spelade den och så han sa, ja, men du börjar det här koden som Beethoven börjar. Och du, det, han sa också, det är som lite, Beethoven var expert för improvisation. Han var jättebra för improvisation. Så det här fyra takten, det är som improvisation. Kan du improvisera, sa han till mig. Från det här tonen. Fyra takters improvisation. Och det gick helt jättedåligt. Så, ja. Då tappar jag allting. Det måste vara också improvisation. Känslor, det här. Men också, jag tänker för mycket, då tappar jag för improvisation. Den första variationen är långsam vals. Rikt orientera om. Med en högspänd melodi. I det andra bryts temat upp och musiken färgas av en detaljerad dynamik. I den tredje variationen sker en tempoväxling med rasande snabba sextondelar som omväxlande rusar fram i bas och diskant ackompanjerande temat i staccato. Opus 109. Ja. E-dur. Det är ganska kort. Det här sent Beethovens sonata, det är så komplett. Allting. Det är ganska kort allting. Men det är så komplett. Det kan jag inte hitta allting. Det var jätte... Ja. Bara jobbigt. Kan inte hitta vad jag vill. Eller jag förstår inte vad han vill eller jag vill. Eller. Det är dur och egentligen det är glad tonat. Alltså. Men på något sätt det är lite inte ensam. Men någonting som saknar i sin inne någonting. Så.
Så det kommer lite, lite ont. Det finns, det är glödtonat, men det finns ont i karaktär. Båda lever i den här musiken. Så det är svårt. Jag spelar och spelar för säker, men det gick ingenstans. Det var bara jobbigt, för att det hände ingenting. Så slutet, ja, jag slutade spela själv piano. Man vet inte vad man ska göra. Jag kom hit och bara spelade piano hela tiden och plötsligt jag vill inte spela, jag vill inte sitta och ja. Och vad kan jag hitta det bara också? Bara gå och försöka gå hitta någonting. Jag kommer ihåg att jag njönde inte. Alltså jag njönde inte så mycket, det tror jag. Bara hemma. Några månader. Typ, ja, kan man säga 3 kanske. Varför vill man lyssna på japanska pianister? Om det finns svenskarna som kan spela jättebra, då varför behöver de att lyssna på japanska pianister? Det känns, ja. Till min mamma. I Japan. Jag har berättat att jag vill inte spela. Kanske jag åker hem, säger jag till henne. Men jag har sagt, ja, kom hem. Då kom den tiden. Jag har ingen aning vad jag gör. Varför? Jag kan inte vara svenska oavsett. Och kanske folk vill ha svenskarna, eller jag vet inte. Eller jag kan inte, jag vill vara som svenska, men jag kan inte vara, eller jag vill inte glömma bort att jag är japanska heller, men det är, ja, måste hitta balans. Och det är svårt ibland, tror jag. Men livet hjälper kanske. Han var lite var lycklig, men också olycklig med att kanske den gjorde mig. Någonting annat. Det är viktigt att vad vi kan ge till publik. Det egentligen det spelar ingen roll vem du kommer från. Thank you.
Thank you.
Thank you.